världen och alla dess skatter ska tillhöra mig, Spydra. Så fort jag har eliminerat Gadget Boy. Gadget Boy och Heather, hon är så smart som man kan bli. Gadget Boy och Heather, och hans prylar rädda liv. Jag ska nog få tag på dig, Gadget Boy. Gadget Boy och Heather. Gadget Boy och Heather. Gadget Boy och Heather. De är där.